bara tänk att ha varit med på att bygga den huvudvägen, den där Europavägen eller vad det heter. Växa upp och det kan bara drita i. Ingen skulle vilja bli vuxna. Jag har länge gått runt och tänkt, kan vi är för någon och kan vi är. Så bästa med att vara liten är sån typ inte bekymring för att dö när jag gör något. Man hoppar i ett hål, inte sant? Och problemen kommer så upp igen. Nej, det var fryktligt.